måste nog vara en tuta som är igång konstant här. Det är tuk-tuks, det är asfeta bussar, det är folk som säljer och köper grejer, folk som åker runt. Det är verkligen liv och rörelse. Det här är Karachi, Pakistans största stad med hela 20 miljoner invånare. Här bakom ser jag något som inte förvånar mig alls, utan det jävla spindelnätet med elkablar. Mina fördomar sa att det skulle finnas här. Tillsammans med min guide Hassan försöker jag uppleva så mycket som det går av världens 11:e största stad. Cameraman never dies. Ja, när vi kommer närmare här så ser man att det inte är en, vad ska man säga, normal strand. Jag tror det är svårt att ha en härlig stranddag här. Om ni tycker om mina äventyr får ni gärna gilla, prenumerera och lämna en kommentar. Glöm inte att slå på undertexter för en bättre upplevelse. Ja, vi är avsläppta här i fiskmarknaden i Karachi. Vi kastas rätt in i kaoset och stadspulsen på ett sätt. Det är full fart här. Man får verkligen kolla vart man går, vart man sätter fötterna. Det är verkligen rörelse och liv här överallt och det är helt underbart. What's the point of the huge ice cubes? Do they put them somewhere to put all the fish with? Yes. They're putting it like in the underground of the boats, and they go into the sea, catch the fishes, and they freeze it with this. Ah, okay. Yeah, that's like a refrigerator. Wow. Har vi lite uppmärksamhet här igen. Hello, how are you? English na Urdu. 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 Yeah, Urdu, Pakistani. Shukriyan. Urdu. Om det inte märks så älskade jag fiskmarknaden. Det var någonting med de blå båtarna och alla flaggor i olika färger som gav en häftig piratvibe. Ja, nu ska vi gå in i någon större lokal där det är en annan del av fiskmarknaden. Jag vet inte om det är mer intensivt här. Här inne packas fisk som ska på export men också till lokala restauranger och matbutiker. Allt ni ser här inne har jag behövt smygfilma. Myndigheterna i hamnen var på oss som kameran eftersom de inte ville att det skulle komma ut hur fisken hanterades här. Jag är ingen expert, men det känns inte som att golvet ska vara täckt av fisk och skaldjur tillsammans med massa smuts. Okay, Hassan, I have a few questions for you. We walked before and like we were inside the building and there's like fish all over the floor. Yes. Is that, are they going to sell that fish? Yeah. But it feels so unsanitary. No, why? Yeah, because it's just fish all over the floor. That's their place. Yeah. That their racks on the floor. Yeah. You can say. And All they're all gonna wash it anyway. Oh, okay. Finally, but like they don't have like separate proper categories and place. Yeah. That's why they put it on the floor. Hi, how are you? Kommer folk. So that's the reason. Yes. Ja, nu ska vi åka vidare. Mina skor är verkligen fulla med alltså fisksump typ. Alltså det är så här. Det låter mjukt när jag går. Vi ger oss ut i Karachis än så länge rätt lugna trafik i jakt på lite käk. Right, we're going for lunch. Yes. So this is Lakta Market and we're here for biryani, the Pakistan and world's most famous bone marrow biryani. So we're heading for it. People tell me that the Karachi biryani is the best one. Yes. What's what's the difference? Spice, because the aroma and the spice, and we make it in the bone marrow itself. Oh. Don't use the oil or anything. Hello.
Nice to meet you. Nicolas. Also okay. This come Gaussian Biryani. All right. Okej. Många som kommer fram till oss. Vet att vi är på jakt ute för lite lunch. Sure. Yes. Är det här mitt första samarbete kanske? Ska filma skylten här. Bästa biryanin i Karachi, säger jag innan jag smakat. Det jag inte visste när vi kom hit var att det här var ett av Pakistans kändaste biryani-ställen som har tagits med i flera inhemska reportage. Det här är Hossia Nali, kända för sin benmärgs biryani och för de sjuka ramsorna som deras anställda brukar köra. Gaussian Nalli Biryani, Pakistani food street. Gaussian Nalli Biryani. Best is Gaussian Nalli Biryani. It's the best. Yes, the best. Ja, nu har vi hypat upp det här. För de som inte vet är biryani en av Sydasiens vanligaste rätter. Grunden är att man låter ris, kryddor och någon form av kött ångkokas tillsammans i samma gryta så att riset suger upp alla safter och smaker. Speciellt för Karachi är att den är lite starkare och just den här restaurangen sticker ut med att de använder benmärg i tillagningen. That's interesting about Gaussian Nalli Biryani. Gaussian bone marrow biryani. Gaussian bone marrow. One marrow. Gaussian bone marrow biryani. Ja, nu ska vi testa här då. Benmärg och så har vi biff är det, ja just det. Okej, vi testar en liten bit. Ja, väldigt gott. Det är gött med alla kryddor och allting samlas här. Jag kanske har ätit där innan för det smakar ganska bekant om man tänker på sydasiatisk mat. Ja, där har vi businesskortet också. Ja, men svingött. Man märker verkligen att de har kokat allting tillsammans. För det är så här, allting har bara gått ihop med kryddorna och allting. Supergott. Ja. Jag vet inte om man ser hur svettig jag är. Det är rätt varmt här, men också lite varmt var det. Eller hett. Men fick i oss det. Svingott. Okay, so they're gonna chant their names. You should record that. The what? They're gonna chant their names. All right, sure, Yeah, sure. yeah. Yeah. Go closer and they're gonna like make your proper video. Här var jag fortfarande helt ovetande. Hassan sa bara att de anställda skulle sjunga restaurangens namn. Men det är nu som jag får reda på varför de är kända för sina ramsor. चलो सबसे पहले भागो गौसिया से भरपूर जोरदार तालियां अस्सलाम वालेकुम दर्शकों गौसिया नली बिरयानी लगता है जनवरी की मौसम ठंडा बरसात या बर्फबारी वाला हमेशा आपको 12 महीने गर्म मिलेगी और गौसिया नली बिरयानी है ये मोहम्मद हमारे साकिब भाई और उनकी देसी गौसिया नली बिरयानी में तो मिलकर मेरे साथ नारे का जवाब नारे गौसिया अब राज करेगा गौसिया अब राज करेगा गौसिया गरम गरम गौसिया जब तक सूरज चांद रहेगा गौसिया तेरा नाम रहेगा नारे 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 गौसिया जिए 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 गौसिया नारे गौसिया Ja, så här höll det på långt mycket mer än vad jag hade kunnat tro. De anställda turades verkligen om att köra ramsan var och en. Ja, nu vet ni i alla fall vart man kan hitta Karachis bästa benmärgsbiryani. Aldrig sett så entusiastiska anställda på ett ställe. Medan jag stod och filmade dem, ropade och tjoade där, så stod Hassan och bråkade om betalning. Man vill vara cyniker så kan man ju tro att de är schyssta och gör det gratis för att de kommer med sina businesskort och att jag gör någon slags reklam. Men så är inte fallet. Hassan säger att utan kamera så hade det varit samma sak. För folk är väldigt gästvänliga mot turister och utlänningar kan man väl säga, som kommer hit på besök. Med stillade magar ger vi oss ut och upplever mer av den här megastaden.
Eftersom Karachi har runt 20 miljoner invånare och därmed rankar som världens 11:e största stad, innebär det att trafiken är ganska så brutal. Men mitt i allt det här kaoset har vi de här vackra bussarna. Det här var en av de första sakerna jag märkte i Pakistan. Att det kryllar av sjukt häftiga bussar och lastbilar som har stylats på det här sättet. Det jag tycker är riktigt kul är att de här vackra bussarna används helt vanligt i kollektivtrafiken. Alltså det är nog jobbigt att bo här och behöva pendla och åka runt, men jag älskar pulsen i staden. Det måste nog vara en tuta som är igång konstant här. Alltså om man skulle ta varje sekund och alla tutor som låter så är det nog ett konstant ljud. Full fart i den här staden. Det är tuk-tuks, det är asfeta bussar, det är folk som säljer och köper grejer, folk som åker runt. Det är verkligen liv och rörelse. Även om det är spännande att uppleva den här galna staden, innebär trafiken att olyckor är väldigt vanliga. Karachi listas bland världens värsta städer att köra i, och i Pakistan som helhet är risken att omkomma i trafiken drygt 7 gånger högre än i Sverige. En annan fara som är värd att nämna, som tack och lov förbättrats nu, är att Karachi tidigare rankas som en av världens absolut farligaste städer. Vissa källor visar att så många som 3000 personer mördades här när våldet pikade 2013. Det ger ett snitt på 8 mord om dagen i en enda stad. Men efter att militären klev in samma år och rensa ut gängen har säkerheten blivit betydligt bättre. Nästa stopp på utflykten är en av Karachis största marknader. Man måste nästan hela tiden tänka på vart man går här. Man blir påkörd av en motorcykel eller någon som kommer med en kärra. Eller så kommer en bil från ingenstans. Jag älskar det konstanta myllret, men jag tror man skulle... Eller myllret. Jag älskar det konstanta myllret, men jag tror man skulle tröttna efter ett tag. Okej, vi har hittat rått socker. Vad fan det nu betyder. It's safe? It's very much safe. Okej. En liten grej. Ja. Smakar som en bakelse. Tror du eller så var det rätt sött? Yeah, it's good. Yeah. It's a good snack. Yeah, it's a good snack. You can have it. It's like a candy, but a good one. Yeah. The natural one. Yeah. Alltså eftersom det bara är socker så känns det ändå som att det är typ nyttigt. Alltså det är bara en råvara på ett sätt. Det är typ som att äta när man käkar honung. Alltså det är lite tråkigt att man får sina fördomar bekräftade, men alltså jag hade det verkligen på känn att det skulle vara det här spindelnätet av sladdar, alltså elektrikernas mardröm. Det är en stad på 20 miljoner så här och jag bara ser Karachi framför mig. Så bara kändes det så självklart att man skulle stöta på de här kabelnäten. Ja, marknaden var precis som jag trodde. Hektisk, levande och full av färgglada kryddor, godis och nyfikna människor. Det ska dock sägas att hela Karachi såklart inte är så kaosartat som min video kanske visar. Det finns självklart lugna och mer städade områden. Grejen är mest att jag inte tycker att det är så intressant. Men här kan ni i alla fall se en av stadens jättegallerier och Karachis skyline. Ja, vi har tagit oss till Karachis kända strand. Och jag brukar egentligen inte åka dit på jag vet inte, alltså folk som går runt och säljer saker på stranden. Men det här erbjudandet kunde jag inte säga nej till.
Det är många som tror att kobran dansar till musiken. Sanningen är dock att de har en väldigt begränsad hörsel och att ormarna istället följer själva flöjtens rörelser. Det man ser är som en försvarsmekanism. Kobran låser blicken på instrumentet eftersom den ser det som ett hot och svänger med kroppen bara för att hålla koll på det. कब बोला? On my what? Neck. On my neck? Won't it bite me? It would. The other one. वो है दूसरा वाला है पड़ा है गले वाला. गले वाला ये भी गले में डालेगा कोई मसला नहीं. De där högg ju efter honom hela tiden. Hassan, they went after him all the time. Yeah. So how am I supposed to have it on my neck? No, it's fine. It's fine? Alright. Cameraman never dies. Are they poisonous? Okay. Yeah. Very much. Försöker slappna Very av. much. वो छड़े न मुंह छड़े ना ना मुंह कौन करे? जंग अंडर सर एक मिनट छोड़ी दे. ना ना मुंह कौन करे वो? Han håller i huvudet, ja. हाँ. No. Jag tänkte att han inte skulle hålla i huvudet. Nu känns det lite lugnare. He always holds the head. Yeah, he has to. Ja. Nej, men då är det ingen fara. Jag tänkte att han bara skulle låta den vara och att den inte skulle bita mig. Ja, men det här är ju lugnt. All right. चलो ठीक है. Yes, good. ठीक है. Och en liten orm här också. Yeah, take it. समझे ना? ये बड़ा होगा. 25 किलो का 30 किलो का होगा. Det är ju lite äckligt. Men den är söt med. 4 महीने के बाद में ये इतना हो जाएगा. Ja, ormstunden var ju rätt trevlig, men det jag inte visste när jag var här var att det i många fall finns en mörk baksida. För att ormtjusarna, som de heter, inte ska bli bitna har de här kobrorna ofta fått sina gifthänder utdragna eller giftkörtlarna förstörda. Utan sina tänder kan de varken äta eller smälta maten ordentligt, så de flesta av ormarna dör tyvärr efter bara några månader. Nu har jag spenderat typ 2 dagar i Pakistan. En i Balochistan, grannregionen, och sen en hel dag här i Karachi. Och jag börjar ändå märka så här att att man ser mycket kvinnor och sådär, men jag får verkligen anstränga mig om jag skulle komma i kontakt med någon, alltså börja prata med någon, med kvinna. Jag vet inte om det är väldigt traditionellt så sett. How does it work? So the thing is, yesterday we were in Balochistan. So I don't think we saw literally any woman there because they live inside the houses, not on the road. Very traditional. Very traditional, Okay. very typical and very traditional. But in Karachi, yeah, you can see much women more, and you can even talk to them like whatever you can. But that always depends on what area you're going to. And Hassan förklarar att man generellt sett inte kan gå fram och prata med kvinnor som man inte känner i Pakistan. Undantagen är vissa delar i norr, men framförallt de mer utvecklade delarna av landets storstäder. Faktum är att män och kvinnor som inte är släkt ofta lever väldigt uppdelade liv. Och att ha kontakt med en okänd kvinna på gatan kan uppfattas som respektlöst mot henne och hennes familj. En stor del av förklaringen är att över 80% av äktenskapen i Pakistan är arrangerade. Så beslutet om vem man ska gifta sig med ligger ofta hos familjen. Därför fungerar dating och relationer på ett helt annat sätt än vad vi är vana med i väst. All right, time for the beach. yeah, My thoughts of the Karachi beach before going here is that it feels like a beach where people don't go with an umbrella and bathing shorts and they go swimming and No, they no. have a beach day. yeah, that's a totally different beach, not this one. Yeah. So why is this not like a beach, like a normal beach? Actually, it's a very open beach. So you are like in Pakistan, you just can't take your shorts or like shirts or things off. So it's a public place actually. But you could still swim like with You can full... swim, nobody's stopping you. Yeah. You can swim, but most of people that really doesn't swim here. Ah, okej. Ja, när vi kommer närmare här så ser man att det inte är en, vad ska man säga, normal strand. Lite mer som en folkfest med massa försäljare av olika slag. Man kan köpa sig en liten kameltur, åka lite beachbuggy eller fyrhjuling.
Känns lite som att det är en turistgata på stranden. Men väldigt vackert och jag tycker bara det är kul att se alla familjer och allt som finns att göra här. Även om jag lägger en del fokus på hur annorlunda och livlig stranden var, har jag bara positiva minnen härifrån. Det var som sagt jättefint att se alla familjer som samlades här. Och när solen börjar lägga sig så vet jag inte om det finns så mycket vackrare platser i Karachi än just Clifton Beach. Okej, hej då stranden. Tack Karachi, tack Hassan för en underbar dag. You're welcome next time as well. Yes. Ska vi dra och käka kvällsmat. Jag vet inte om jag kommer filma det. Sen ska jag bege mig till Islamabad och sen ska jag till bergen. Då jävlar. Det är lite läskigt när han kör ganska så nära kanten. Det ser ut som att föraren bara har siktet ut för stupet. Men han kan väl vägarna och vet vart man ska köra. Ja, i nästa avsnitt åker jag och ett gäng turister på Pakistans läskigaste och vackraste vägar. Fy fan, älskar inte den här broövergången. Alltså skakar den också. Målet är enkelt. Att trots väder eller väglag ta reda på om norra Pakistan är så vackert som alla säger. Tagit mig till kanske den vackraste utsikten i hela Pakistan. Fairy Meadows som det heter, med utsikt över Nanga Parbat, Mördarberget. Och tro det eller ej, men det här är bara ett smakprov på allt otroligt som finns här. Stort tack till alla som har kollat. 999. Das, how do you say? Ist nicht gut. The tire.